Tjena. Med risk för att det blåser alldeles för mycket, ni kanske inte hör vad jag säger, så chansar vi ändå. Jag ska ut och vandra igen. Den här gången tänkte jag faktiskt göra en annan grej än Höga Kustenleden, och det är att gå hemma. Det finns en led i Härnösand som heter Härnöleden. Sträcker sig runt Härnön. Den ska jag ge mig ut på nu. Den är 2 mil lång ungefär. Så det är en ganska kort led. Man kan ju gå den på en dag, men jag tänkte att jag skulle övernatta. Så det blir trevligt. Ni får väl hänga med helt enkelt. En av de bättre sakerna med att vandra centralt är att man kan köpa glass. Det gör ju inte ont. Gå omkring i stan och käka glass. Ja. Ta en liten stund och så stannar vi upp vid den här skylten och så funderar vi lite grann. Något som jag har märkt här på Härnön är att väldigt många tycker att de har rätt att springa där hela tiden. Och visst, det kanske man har. Men om det sitter såna här skyltar uppe där det står att det pågår verksamhet och det är bommar som är stängd, då ger man fan i att gå in där. För går man in bakom stängda bommar, så innebär det livsfara. Du kan bli skjuten. För det ligger militär och övar inne på området. Och de skjuter fan skarpt. I tron om att det är avlyst område. Det kommer inte vara någon där. Så är bommar fällda, gå inte förbi bommen. Håller på leden. Och liksom det här vandra i stan och grejer. Ja. I all sin ära med glass och allt vad det innebär. Men det är ju skogen man vill in i. Det är här man trivs. Fantastiskt. Hittade en liten skylt här som jag tänkte jag skulle visa. På det jag nyss stod och pratade om.
att Härnöleden passerar nu militärt övningsområde i cirka 100 meter. Det innebär att det kan förekomma militär verksamhet. Det finns risk för höga ljud från skjutbanan i närheten. Håll hundar kopplade. Och håll er på leden. Då ska vi se att det här kommer att gå fantastiskt. Såna här fina grillplatser kan man stöta på efter leden. Det är jättetrevligt. Det är mitt ut skogen. På en hälla. Ändå relativt nära in till stan. Så det är lätt att ta med sig kidsen. Sticka ut. Ta en grillkväll ut i skogen. Sen gå hem. En viktig sak att tänka på när man ska elda skogen. Om du under skorna frasa, då tänder man fan ingen brasa. Nej, det kom jag på själv alldeles nyss. Men kolla på nätet innan ni ger ut. För det är väldigt torrt ute. Och det är typ eldningsförbud. Överallt. Förutom på anvisade platser. Som den ni just såg. Så kolla det innan ni ger ut. Hittills på den här lilla promenaden. Så har jag upplevt att skyltningen är lite sisådär. Bitvis är det jättefina skyltar. Och bitvis då blir man helt jävla lost. Så jag skulle önska att det markerades bättre. Vart leden går. Det sitter ju varje knutpunkt så sitter ju en pil. Men däremellan när det kommer 14 andra korsningar. Kan det vara bra med en liten färgklött. Som efter Ökustenleden. Där är ju orangea färgklöttar hela vägen. Där behöver man inte fundera. Där är det bara ånga på. Då måste man tänka. Det är inte min starka sida. Men det är ju vackert. Och så. Så. Man ska inte klaga. Väldigt trivsam, varm dag att gå ut och vandra på. Känner kanske att jag skulle egentligen ha legat hemma i soffan. Med tanke på veckans bravader med diverse tandläkarbesök och annat elände. Jag vet inte om man såg det på min förra video från Värptjärnsleden. Men jag var alldeles uppsvälld på högra sidan på grund av en infektion i en tand. Nu går jag på penicillin. Här skulle jag vika av egentligen då. Där. Men kommer ett litet fordon. Så. Jag väljer att fortsätta ner till smitingen. Dels för att det är så jäkla fint där. Och så tänkte jag fortsätta runt mot Glömsjön. Där vid Klubbsjön tänkte jag sova i natt. Och kanske ta ett kvällstopp. Jag vet. Ja, här sitter man och har ju precis ätit middag. Med den här utsikten. Not too shabby. Precis koka kaffe. Testade någonting nytt. Köpte när jag var på XXL sist. Man tillsätter vatten och så blir det färskbryggt kaffe.
Planen var ju att stanna här vid Klubbsjön och slå läger. Men det är så mycket folk här. Nu har jag stött på en och annan badare. Två eller kanske tre ungdomsgäng med diverse stereoutrustning och annat. Det är sånt man får räkna med när man är så här i liksom närheten av civilisationen. Men jag gillar lugn och ro, ja. Så nu kilar jag iväg en bit längre bort på baksidan. För där tror jag inte det är så mycket folk. Så jag letar upp någon bra plats där och slår läger på. Det blir nog bra. Alltså nu är vi ute i ett naturreservat, mitt ute i skogen. Kommer ner från berget där uppe genom skogen ner till den här lilla fina viken. Här finns det en grillplats. Men alltså, vad fan. Seriöst. Jävla pack. Ta rätt på eran skit för i... Ja, just det. Hur svårt är det? De har till och med lämnat påsarna. Med soporna i. Fruktansvärt dåligt. Jävligt dåligt. Man blir fruktansvärt besviken på mänskligheten när man ser sånt här. Hur jävla svårt ska det vara? Jaja. Ja. Nu har jag hittat en camp. Det är ett fint ställe. Bortifrån den där lägerplatsen som såg helt skadad ut med allt skräp. Hittat en liten bättre lägerplats här. Det har gjort upp lite eld för någon som just hade varit här och eldat. Så det var fortfarande glödbädd. Så då la jag på några till. Tänkte det är ju lite mysfaktor ändå. Och det är en bra eldstad.
Så att det blir bra. Här är mitt nya tält som jag investerade i. Lite enklare variant. Snug as a bug in a rug. Kommer det vara att sova där inne i natt. Ytterhöljet fungerar även som en regnponcho när man är ute och går. Om man skulle behöva det. Jäkligt litet, jäkligt behändigt. 2 meter långt. 80 brett. Alldeles perfekt för lilla mig. Simskola. Och vilken morgon sen. Solen håller på att titta fram. Gjorde ett medvetet val. Jag tog den här platsen och tänkte att jag inte skulle ha morgonsol. Då skulle vi så jävla varmt i tältet på morgon. Hur som. Jag har sovit i mitt lilla enmanstält i natt. Mycket trevligt var det. Gick hur bra som helst. Nu håller jag på att koka frukost och det blir en, ursäkta handstilen, aprikosgröt från den där boken ni vet som jag köpte. Så det blir gött. Sen ska jag fortsätta bort i den riktningen upp över bergen där ner på andra sidan och det slår hem. Så där ja. Nu är ryggsäcken packad och klar. Nu ska jag bege mig bort över dittan bort. Se om jag kan hitta lite mer vatten där. Fylla på lite. Jag hade ju tänkt investera i ett vattenreningssystem. Men nej, det var det inte så. Nu kom ju en tandlinje i vägen. Som tog alla pengar om. Men jag brukar följa, eller brukar, jag följer ett konto på Instagram. Det heter In i vildmarken. Följer den även på YouTube. Han har mycket tips och tricks. Så vill ni veta mer om det här med vandring och packning och så, kolla hans sida om ni inte redan gör det. Då var den lilla avstickaren gjord. Avstickare. Men trivsamt. Mycket trivsamt. Nu fortsätter vi tillbaka. Upp och in på Härnöleden. Tillbaka mot civilisationen. Hör vad så hemskt. Thank you.
Ny plats. Ny dag. Ny utsikt. Någon som har slagit på fläkten. Tyckte det var lite varmt. Jag är inte med nu. För det är varmt. Som tusan. Men nu fläktar det lite. Och det är skönt. Snart framme på vårdkasen. Där ska jag äta lunch. Vissa strumpor. Dricka vatten. Och sen lilla biten. Nerför vårtan. Till centrala Härnösand. Och sen hem. Tjena hejsan, hallå. Kom, justering. Ja. Vågkasan. Tänkte sätta mig på utkikstornet och visa er den fantastiska vyn därifrån, men nu är vi ju centralt. Så här är folk. Men startstugan med slalombacken funkar bra denna. Här tänker jag sitta en stund, ta med skorna, byta strumpor, dricka vatten. Käka lite. Sen ska jag gå hem. Tillbaka där resan startade. Precis gått klart. Här nu leden. Med en avstickare på cirka en mil. Runt Klubbsjön och Grottstigen. Och några berg där. Trevlig vandring. Man behöver inte åka så långt. Jag behövde inte ens åka någonstans, jag behövde bara gå utanför dörren. Det var rätt bra. Men, som sagt. Minuspoäng. För att bitvis ohyggligt dåligt skyltat. Väldigt små klisterlappar på en lyxstolpe. Som man förväntas se. Som har halvt överväxt. Där kan vi bättra oss. Vi kan sätta upp lite bättre stolpar. Ta en sväng på kusten leden och titta hur de har skyltat och så gör vi likadant här. Då blir det ju här fantastiskt. Men definitivt någonting man ska göra. Definitivt en led man ska gå. Tycker jag. För att se vad vi har för natur runt omkring oss. Vi som bor här i stan. Men nu ska jag hem och duscha. Och det ska bli fruktansvärt skönt för det är svettigt idag. Det blir en dusch, kanske en isglass, och sen får vi se. Kul att ni hängde med. Hoppas ni fortsätter hänga med.